Hej! Välkommen till Rönnen och till oss på MKB Student. Ja, välkommen hem. Här sitter vi som jobbar på MKB Student. Du är alltid välkommen ner till oss om du behöver hjälp med något eller har några frågor. På kvällstid och helger kan du ringa vår jour, både vid störningar eller akuta fall. Mer information sitter på varje våning. I vårt bytesrum kan saker och möbler få längre livslängd genom återanvändning. Här kan du både ställa ner saker som du inte längre vill ha, men också göra riktiga fynd. Bytesrummet är mycket populärt och används flitigt. Bra för plånboken och bra för miljön. Vill du träna så kan du göra det på vårt eget gym. Gymmet har öppet mellan 06 och 22 varje kväll. Med Instabox kan du beställa hem varor direkt hit. Fråga oss gärna mer för mer information. Övernattningslägenheten erbjuder vi alla våra studenter att hyra. Den är fullt möblerad med sovplatser upp till 6 personer. Bokningen gör du inne hos oss på MKB Student. Här kan du och dina klasskamrater plugga tillsammans. Du har möjligheten att tvätta helt kemikaliefritt. I denna specialtvättstuga tvättar du i avjoniserat kallvatten. Här finns det tysta studierummet. Här kan du sitta och plugga i en rofylld och lugn miljö. Ditt hushållsavfall slänger du här och naturligtvis så källsorterar vi. Du kan enkelt ta din cykel med dig upp i hissen och ställa den i ett av cykelrummen på ditt våningsplan. Du bokar tvätttid genom Mina sidor eller med din tagg på bokningstavlan utanför tvättstugan. Tvättmaskinen är självdoserande och du trycker på knapparna för att välja funktion. De flesta lägenheterna har tillhörande förråd på våningsplanet. Förrådet har samma tre siffror som din lägenhet.